Jag heter Suvi, Suvi Richter, och är moderator och konferensiär på Manifest on Tour nu under hösten. När vi startade Manifest on Tour så var det ju ett behov. Vi kände att det fanns ett behov dels av utbildning, att det kom en massa nya sombolag som var artister och som hade väldigt lite kunskap om hur saker och ting fungerade. Och så kände vi att det fanns ju ett behov av hur funkar skivbolagsvärlden. Och någonstans där så föddes det här samarbetet, och sen det är så roligt att det har kommit flera innan det kom in Musikerförbundet, det har kommit in Skap, det är liksom, det är, man får liksom hela paletten av kunskap i de här workshopen. Att kunna presentera någonting och få feedback på det utan att känna att det är en tävlingsform, det tror jag är skitviktigt. För att alla banden som är med, låt oss säga i Stenungsund, dit vi ska, alla de banden kan ju finnas samtidigt och ha en liknande framgång i olika genrer utan att behöva ställa dem mot varandra. Jag tycker att det är viktigt med indie, framförallt. Och det är en demokratifråga. Det handlar om att så många som möjligt ska få möjlighet att synas och höras på jämlika villkor. Och det tycker jag är väldigt viktigt. Sen tycker jag att det är roligt med indie för att det ger chans till fler olika sorters musik och fler olika sorters människor och uttryckssätt, och det tycker jag är härligt. Det är jätteviktigt med mötesplatser, så därför börjar vi varje kväll med en musikbranschmingel. Dit är alla välkomna, oavsett vad du jobbar med i branschen, om du är artist, låtskrivare, kompositör, A&R, förlagschef eller kommunikatör, vad det nu må vara, så är du supervälkommen. Hoppas vi ses där.